Det borde inte vara en politisk fråga. Vi har ett avfall, vi har ett ansvar för det och vi behöver faktiskt lösa den här frågan. Och vi har en lösning som är uppenbarligen säker, även från oberoende experter. Då tycker jag att vi ska kunna fullfölja vårt ansvar som vi behöver ta. Då. I 40 år så har svenska kärnkraftsexperter varnat för att plötsligt kommer dagen då mellanlagret för kärnavfall tar slut och fram tills dess så måste frågan om slutförvar lösas. Nu menar Vattenfall som äger svenska kärnkraftverk att mellanlagret i Oskarshamn är på väg att bli fullt. Men fortfarande så är inget beslut fattat om slutförvar i Östhammars kommun. Varför tar det så lång tid? Ja, en som vet betydligt mer om detta det är Johan Dasht som är vd på Svensk kärnbränslehantering, SKB. Hej Johan och varmt välkommen till oss på Railers Play. Tackar. Hur står det till? Det är bra här. Ja. Du började ju för ganska exakt 1 år sedan. Det stämmer. Och coronan slog till. Berätta om dig och SKB. Just det. Jag har jobbat inom energisektorn i ganska många år och innan jag kom till SKB så jobbade jag de sista åren som vd på OKG i Oskarshamn. Och den här möjligheten med SKB dök upp och jag kände på arbetsuppgifterna att det var meningsfullt, att det var så pass nära att vi skulle få ett regeringsbeslut och ta med oss bolaget till nästa fas då, att påbörja bygget av slutförvaret i Sverige. Så det var väldigt lockande och jag började 1 mars och jag kom med corona, brukar jag säga. Och ganska så fort så gick vi in i den här situationen där de flesta började jobba på distans och så vidare. Så det har varit ett intensivt år internt men också externt kopplat till de frågeställningar som vi är ansvariga för. Och man får ju säga det också att debatten om de här frågorna har ju faktiskt blivit starkare och starkare det här året också. Absolut, och det är ju för att tiden har ju gått och vi har ju kommit närmare till de här frågeställningarna som du började i intervjun. Men SKB som bolag har ju ett väldigt tydligt och enkelt uppdrag. Det är att ta hand om det svenska kärnbränsleavfallet. Så det är vårt uppdrag. Så det är väldigt tydligt, oaktat vad man tycker om kärnkraftverk. Det finns ett mängd avfall redan på plats och vi är ansvariga för att ta fram en lösning, finansiera det och lösa det. Alltså, vi benar ut det. Jag tänkte vi skulle börja lite grann med mellanlagringen som vi har nu då. Alltså, i 40 år så har ni egentligen undersökt då hur och var kärnavfallet ska förvaras då, slutförvaras egentligen. Men under tiden så sker en slags mellanlagring. Kan du berätta hur det går till? Det kan jag göra. Det är en av komponenterna i det svenska systemet som vi kallar det. Bränslet initialt när det har använts är hos kärnkraftverken. Det transporteras så småningom till våra mellanlager i Oskarshamn. Det befinner sig där i storleksordningen 30 till 40 år och då har det nu kommit ner. Det mesta av radioaktiviteten har klingat av. Och sen är det dags att skicka iväg det äldsta bränslet till ett slutförvar. Och det är det slutförvaret som vi har ansökt om att få bygga. Samtidigt så ser vi ju att det här mellanlagret kommer att bli fullt december 2023. Så att vi behöver dels få ett tillstånd att utöka kapaciteten men också kunna ha en anläggning på plats så att vi kan skicka iväg det äldsta bränslet. Vattenfall som äger då flera kärnkraftverk har ju flaggat för just att, som du är inne på, att mellanlagret håller på att ta slut och att frågan nu är akut vad det gäller ett beslut om slutförvar. Håller du med om just ordet akut? Det är akut och det är ju ingen nyhet i sig, även om det förstås har blivit lite medialt kring det. Vi har ju ansökt om att få både öka tillståndet för Clab för mellanlagret samtidigt att bygga det här slutförvaret. Så frågan har ju varit känd, men genom att vi har inte fått regeringsbeslutet så närmar vi oss den här tidpunkten med december 2023 där vi får inte lagra mera bränsle där. Och därmed kan inte kärnkraftverken i andra änden skicka mera bränsle till oss och då ger det dem produktionsstörningar och i sin yttersta förstås att de inte kan köra. Alltså 2011 så lämnade SKB en ansökning om tillstånd att få bygga en anläggning för ett slutförvar då i Oskarshamns kommun nära Forsmark då, kärnkraftverket där. Det har varit många turer och det har hänt en del nu sista tiden. Kan du bara berätta, vad är det senaste som ni vet och har förhålla er till? Just det. Jag tror att även om vi lämnade in det 2011 så kan vi hoppa fram till 2018. Då lämnades det kompletta underlaget till regeringen och kompletterades ytterligare i början av 2019. Därefter har det hänt en del intressanta saker. Bland annat så har ju både Oskarshamn och Östhammars kommun har lagt sina veto och accepterat. Det är lite unikt i Sverige att det finns 2 kommuner som vill att vi ska bygga de här slutförvarsanläggningarna om vi jämför oss med andra länder.
Det viktigaste är väl i oktober 2020, alltså för ett par månader sedan, när Östhammar sa ja då, ett tydligt ja till att vi ska få bygga ett slutförvar där. Därmed så har regeringen alla sina förutsättningar för att kunna fatta ett regeringsbeslut som är en milstolpe av allt som ska komma därefter. Då. För att så här är det alltså, både expertmyndigheten, Strålsäkerhetsmyndigheten då, och Mark- och miljödomstolen har ju gett grönt ljus och Östhammars kommun som du var inne på har ju också sagt ja. Så vad är det skon klämmer då? Ja, det kan man fråga sig. Jag kan ställa frågan så här till dig Jesper. Nämn ett annat område som har forskat i 40 år och tagit fram ett underlag. Nämn ett annat område där expertmyndigheten tar fram ett väldigt tydligt ställningstagande och säger att det här är en säker metod. Så att vår sakfråga har prövats både av Mark- och miljödomstolen och av Strålsäkerhetsmyndigheten. Och nu finns det ett samlat underlag, så i sakfrågan finns det ingenting kvar. Nej. Däremot så finns det ju, vare sig man vill det eller inte, så gör en del kopplingarna till kärnkraftens varande eller icke-varande som har egentligen ingenting med vår uppgift att göra. Nej. Och då får den ju en politisering kring det ofrivilligt. Det är ju en politisk fråga, väldigt politisk het potatis man vill säga. För oss är det en opolitisk fråga. Ja. Det här är faktiskt en vetenskaplig metod som har tagits fram. För er ja, men jag tänkte det kan ju vara så att anledningen till att beslutet dröjer är att det är politik på hög nivå. Liksom. För det är ju egentligen ingen ekonomisk fråga, för det finns ju en fond idag. Jag vet inte hur stor den är, men det är flera miljarder i alla fall. Så där bygget är ju redan finansierat. Så det är inte så att man måste höja skatter eller något för att få det här att fixa. Absolut inte. Det är ju i samband med den lagstiftning som finns i Sverige som kom i slutet av 70-talet så krävdes det att vi skulle både ta fram en lösning och vi skulle finansiera den. Så därefter så har det ju samlats väldigt många miljarder för att bland annat bygga ett slutförvar. Så finansieringen är klar, och i det här skedet när vi väl får ett regeringsbeslut och så småningom påbörjar bygget, det är i storleksordningen 19 miljarder under en 10-årsperiod. Det är väldigt mycket pengar, men de pengarna finns redan på plats. Så att finansieringen är absolut ingen fråga. Annars brukar det vara pengar som kan vara där skon klämmer. Så är det ju inte här då. Men har du förståelse för att det är en politiskt svår fråga? Alltså igen, jag tänker så här att i många andra frågor så tar både Sverige och många andra länder ett väldigt stort ansvar i miljöfrågorna. Vi har ett ledarskap där vi förlitar oss på vetenskap. Jag menar, om du tänker på all lagstiftning som har tillkommit i västvärlden under de sista åren. Det är ju väldigt mycket kopplat till hur får vi en bättre miljö på jorden. Att ta hand om vårt avfall, det är faktiskt ett ansvar som vi har. Och den har vi producerat sedan 70-talet. Så att jag återkommer hela tiden till att det borde inte vara en politisk fråga. Vi har ett avfall, vi har ett ansvar för det. Och vi behöver faktiskt lösa den här frågan. Och vi har en lösning som är uppenbarligen säker, även från oberoende experter. Då tycker jag att vi ska kunna fullfölja vårt ansvar som vi behöver ta. Då. Men då tycker jag vi går in på hur lösningen ser ut då, något förenklat så att säga. Och det är ju Östhammars kommun som det ser ut att hamna i då i så fall då. Alltså hur ska det här slutförvaret gå till? Hur ska man förvara det här väldigt, väldigt farliga bränslet? Just det. Man använder sig av olika barriärer. Jag har ju nämnt en av dem indirekt då, som är ingen barriär, men tiden är ju en viktig faktor. I början så klingar det mesta av när den har lagrats i våra mellanlager. Men därefter så är den redo att kapsla in dem i kopparkapsel och ta dem till, vi ska ju gräva djupt ner i urberget som är storleksordningen 2 miljarder gammal. Varför nämner jag det? Ja, det är för att vi har väldigt bra koll på hur berget har betett sig och kan förvänta oss hur det kommer att bete sig framöver. Gräver tunnlar, stoppar in de där kapslarna 500 meter under jorden och runt omkring så fyller vi det med bentonitlera som har väldigt fina egenskaper. Dels har den en dämpande effekt för eventuella rörelser i berget, men den har också andra effekter som det tätar, det sväller upp och släpper inte in eller ut vätskeflöde och så vidare. Så vi kan göra simuleringar och bevisa, vi kan göra experiment och bevisa, och sen har vi en teoretisk forskning. Samtliga till det visar att vi har en metod som fungerar och den är säker. Men låt oss säga så här, Gud förbjude, att det händer någonting. Att helt plötsligt alla er beräkningar, när det ligger där nere 500 meter under marken så händer det någonting. Vad har ni för möjligheter att fixa det, om du förstår vad jag menar? Det är inte av en händelse att vi har räknat även på sådana case. Vi har räknat till exempel på att samtliga får ett hål i sig och börjar läcka ut. Vad är konsekvenserna? Så att den lösning som vi har i sin helhet tar hand om mycket mer marginaler än vad som lagen kräver.
Så att på det sättet så visar vi ju faktiskt att vi har mycket mer marginaler. Uppemot 1 miljoner år så kan vi ju visa hur mycket utsläpp vi skulle kunna få. Och därav att vi har en säker lösning. Det är 12 000 ton det handlar om ungefär, va? Det stämmer. Ja. Så småningom. Ja. Ja. Men du, jag känner alltså så här, mellanlagret är på väg att ta slut 2023. Och det tar ju, och jag menar, ett slutförvar kommer inte vara färdigbyggt innan 2023 antar jag. Så vad händer då? Det är ju akut nu, då måste man utvidga mellanlagringen på något sätt. Eller hur löser man det fram till slutförvar till slut då? Eller klart men. Ja, men det finns två aspekter i det. Det är den tekniska och den demokratiska aspekten. Om vi tar den tekniska aspekten, tillståndet för mellanlagret, den är på 8000 ton. Det är det som blir fullt i december 2023. Det kräver ingen utbyggnad av anläggningen. Så när vi väl har ett regeringsbeslut så kommer vi att via Mark- och miljödomstolen att få våra villkor och så får vi möjlighet så småningom. Det är en process som tar 2,5-3 år kanske för att få ökade tillståndet ökas helt enkelt. Det är inte för mellanlagringen. Ja. Men samtidigt så går ju frågan också, som jag sa, till Mark- och miljödomstolen och Strålsäkerhetsmyndigheten som ska sätta sina villkor för slutförvaret. Så att vi påbörjar även den processen som så småningom ger oss ett tillstånd att påbörja ett bygge av slutförvaret. Så att vi hinner, om vi får ett regeringsbeslut nu till sommaren 2021 så hinner vi hantera mellanlagersfrågan som kommer att bli fullt i slutet av 2023. Så ni måste egentligen ha ett beslut senast under sommaren då alltså? Internt säger vi att absolut senast sista augusti måste vi ha ett beslut för att hinna hantera det via Mark- och miljödomstolen så att vi ska kunna öka tillståndet för mellanlagret. Och sen är ju den andra frågan med slutförvaret, det tar ju storleksordningen 10 år för att bygga ett slutförvar. Det är ett väldigt stort projekt så att den processen påbörjas, men mellanlagret kommer vi ju förstås hantera för att kunna ta emot mera bränsle tillståndsmässigt. Johan, Railers då, du befinner dig hos oss nu, det är ju teknikkonsultföretag. Jag har varit med och byggt samhälle i 80 år och nyligen förvärvade Geosigma som jag vet att ni har arbetat med länge också. Vilken typ av hjälp och kompetens kommer ni att behöva vid ett sånt här spektakulärt bygge som det ändå är när vi pratar om slutförvaret? Just det. Alltså, vi har ju börjat arbetet först. Vi har ju historiskt jobbat väldigt mycket med externa bolag, men som du förstår, nu går vi i en fas med jättestora investeringar på 19 miljarder. Vi räknar med att det är storleksordningen 1500 nya arbetstillfällen, så det är ett väldigt stora megaprojekt. Och vi har faktiskt inga ambitioner i den strategi som vi har tagit fram att vi ska anställa 1500 miljoner och göra det in-house. Utan vi ska vara duktiga beställare, så vår strategi som vi har delvis implementerat och jobbar med att implementera nu, det är att vi ska bli väldigt duktiga beställare. Så att vi kommer att köpa väldigt mycket lösningar ute på marknaden i de två berörda regionerna. Det är Kalmar och Uppsala län, och så Östhammar och Oskarshamn är ju där som det kommer att påverka. Så att vi är beroende av externa kompetenser och vi kommer fortsättningsvis att vara det. Det är ju förstås inom berg, inom projekt, inom bygg, el, mek, inom samtliga områden kommer vi vara beroende. Det är både gräva neråt, men det är också byggnader på jordytan då, som ska byggas i de här investeringarna. Så att det är en del av vår strategi att vi ska ha spetskompetensen på det som vi vill beställa, men vi ska kunna gå ut och köpa upp det. Du, om vi ses här om 2 år igen, hur långt tror du det här har kommit då? Om 2 år så är jag övertygad om att vi har fått regeringsbeslutet för länge sedan. Den har vi fått säga för 2 år sedan. Jag skulle gissa på att jag kommer att lägga en hel del tid på de här så kallade domstolsförhandlingarna. Vi har ett regeringsbeslut och frågan har gått tillbaka till expertmyndigheten och Mark- och miljödomstolen. Och vi håller på att förhandla tillsammans för att se vad är de bästa villkoren på att bygga ett av Sveriges unikaste och största miljöskyddsprojekt i modern tid. Men ingen spade i marken om 2 år? Med tanke på hur processen ser ut, som sagt, det är ju bra att upplysa det att många tror ju att så fort vi har fått ett regeringsbeslut så betyder det att det är okej att börja bygga någonting. Men processen, den juridiska processen är faktiskt att det är en milstolpe av väldigt många andra. Den ska tillbaka och den ska hanteras i en domstol och Strålsäkerhetsmyndigheten kommer att ge oss tillstånd i steg. När vi uppfyller vissa krav så ger de oss nästa tillstånd. Så att för att bygga
för att gå i provdrift, för att köra anläggningen och för att så småningom stänga den, så kommer de i många år framåt i tiden att ge oss de här tillstånden när vi väl uppfyller deras krav. Så att om 2 år har vi nog inte påbörjat ett bygge, utan då pågår det förhandlingar. Men det känns som att med den här dramaturgin och allt det som behövs för att ni ska kunna göra det, så måste vi ju ses igen, känns det som. Absolut, vi kan ses om 2 år, sen gången därefter så när jag ska klippa bandet för att vi ska in i anläggningen. Ja, se hur gamla vi är då. Ja. Tack snälla Johan för att du kom hit. Tack och pratade om denna känsliga fråga som är extremt viktig. Fortsätt hålla utkik efter mer spännande intervjuer på Railers Play. Tack för att ni tittade.